Hej allihopa och välkomna tillbaka till min kanal och en ny video. Och idag kör vi familjen Adams del 4. Jag är ganska säker på att det är. Jag var tvungen att kolla in när jag spelade in den här videon för jag är helt glömt bort. Men det verkar verkligen som att ni uppskattar den här serien, vilket gör mig jätteglad. Så att nu kör vi en ny del och det är precis efter bröllopet som var i förra delen. Och ja, de är så söta. Så vi då har ja, det går bra nu, det går bra. Taylor och Emil här. Så himla söta. Idag är planen att vi ska köpa vår restaurang. Och tack till ni... jag säger det, jag kan inte prata idag. Tack till er som byggde restauranger till mig. För jag bad ju er i några videor sen att göra hus eller restauranger som Adam här kan driva. Och det var ett par av er som gjorde det, så att det är jättekul, så att jag ska använda en av era restauranger i den här videon helt enkelt. Och som sagt kan jag inte, eller såklart kan jag inte välja alla, utan jag bara valde en av dem. Tyvärr blir det att vi får fuska för att vi har inte de pengarna. Men jag vill ju jättegärna använda något som ni har gjort, så att då får det bli att vi fuskar lite istället för att jag bygger något jättebilligt. Så att jag hoppas det är okej med er, men... jag har fuskat lite för att de ska få det här fina huset också, så att det här är inte någon serie som de ska liksom tjäna jättemycket pengar på, eller att det inte ska vara några fusk alls med eller så. Så att det får duka ändå utan. Så att det är söndag, deras bröllop var igår, eller var det idag till och med? Nej, det är söndag morgon, det var igår. Och det var ju verkligen jättefint, det blev så lyckat. Okej, till och med att gå på toaletten och kan göra det lite snabbt. Men jag tänker att då kan Adam köpa den här restaurangen nu då. Jag vet inte riktigt vilket tema än, utan det får vi nog komma på när vi väl kommer dit. Men nu köper vi en restaurang. Och jag vet inte om jag har skrivit in fusket nu eller inte. Men jag valde i alla fall, jag kan ju visa den. Kan jag göra det här snabbt? På vem som har gjort restaurangen. Så det är den här jag valde och det är från det här användarnamnet. Ja, så det var den jag valde, men tack alla ni som gjorde restaurang till mig. Det var svårt att välja. Så att jag har placerat den här och jag vet inte om jag har fuskat inne. Nej, det har jag inte. Okej, då får jag skriva in det då lite snabbt. Skriver jag rätt nu? Tror det. Japp. Och så köper vi den. Så spännande. Så att ja, Adam kommer äga en restaurang. Och det blir väl våran största inkomst. Förhoppningsvis. Jag har inte spelat med restaurang jättemycket, så att jag har hittills inte tjänat så mycket pengar på restaurangen. Men förhoppningsvis kan vi jobba upp det i den här Let's Playen och försöka få en ganska framgångsrik restaurang. Ja. Och här är den. Oj, okej, det här också. Vi ska transportera lite pengar. Hur mycket ska vi ta då? Vi behöver inte jättemycket eftersom restaurangen redan är designad och allt sånt. Men vi kan väl ta kanske 3000. 2000 kanske räcker. Så du behöver inte jättemycket. Okej, så här ser den ut. Och jag har ändrat lite små saker. Och också så kom... eller det kan vara vissa pack som varit med. Eller vissa grejer som jag helt enkelt inte har. Som jag har bytt ut. För dig som undrar om det var du som byggde den här restaurangen. Och undrar om det är att det ser lite annorlunda ut. Så är det för att det kan ändras lite saker och så. Oj, jag tror det här är olika färger. Ska vi ändra det lite snabbt? Men ja, eller det kanske ska vara så förresten. För att den går ju så. Jag vet inte. Ja, det kan vara så. Okay. Så det är ändå, jag har ändrat pyttelite små saker och också placerat ut lite annat där det jag inte hade var. Och jag bytte dörr bara för att det här är min absoluta favoritdörr i sin sätt. Jag tror ni har den. Men så här ser det ut här inuti. Och det var väldigt den här barkänslan som jag letade efter. Vilket är jättekul. Så att det finns de här... borden så här lite rött och det känns väldigt så här mörkt, men så här, man tänker sig typ kanske lite dansmusik eller något, jag vet inte,
Eller lite mer så här typ romantiskt kanske också skulle kunna vara. Jag vet inte riktigt, men den är fin i alla fall. Och så finns det en bar här och högtalare. Vi har köket och så toaletter och så. Jag gillar verkligen det de har gjort med att det är så här att borden är på höjder och så. För det känns som att det ofta är så på restauranger, så att jag tycker det var väldigt fint. Men ja, så här ser det ut och jag antar, ja, färdstationen och serveringsstationen, allt sånt finns med. Ja, men vi kan ju ändra det här som kommer. Hur ser det ut nu då? Vart visar de det? Nej. Nu tryckte jag fel. Det var inte det här. Jag menar den här listan. Är det inte här? Nej, det kanske bara är för att... Okej, nu blandade jag ihop allting. Nu, vad snackar hon om just nu? Jag vet knappt själv. Okej. Men här går vi in, just det. Så priset tror jag vi har... Ja, men 125. Det känns som ett bra börjarpris. Reklam har vi faktiskt råd med. Ska vi prova att göra reklam? Jag har inte gjort det förut, så att vi kör det. 120 kronor dagen, så kan vi ta bort det. När vi tycker att det blir för dyrt och att det inte hjälper eller så. Okej, restaurangmenyn. Det här är roligt. Det här är kul. Men vad tänker vi för tema då? Jag vet inte. Vi bara kör lite saker. Jag tycker att drinkar känns... Det känns inte som ett ställe man går och försöker och köper kaffe. Att man beställer kaffe till det. Det känns mer som typ drinkar och sånt. Det passar bättre. Så om vi tar lite sånt som ändå har svårighetsgrad 1 så att kocken kan göra dem. Men typ det här. Som mjölk och vatten också. Och apelsinjuice. Det blir väl lagom. Och sen till appetitretare kan vi ha chips. Makaron med ost, grönsallad. Ja, det får räcka. Okej, huvudrätter. Uppvärmd middag. Nej, jag tror inte det. Vi kan ta... Alltså, allt är bara typ svårare grad. Men fisktacos, bacon sandwich, pannkakor fast det är level 2. Vi tar några med level 2 fast... Man kanske inte borde, men ja, gör det ändå. Pizza är alltid bra. Tacogryta, kyckling, chili, fast det är level 3. Okej, vi struntar i det. Grillad kyckling, hamburgare och veggoburgare. Det blir bra. Det räcker så. Och sen till efterrätter så kan vi ta chokladtårta, hamburgertårta, vittårta, konfettitårta, yoghurtstårta. Och lite muffins. Och svart och vit. Fast det är level 3. Okej, vi gör inte det då. Kocken måste... Han måste få någon högre level ganska snart. För att jag vill ju ha de här roliga grejerna. Som bara finns högre svårighetsgrad på. Det blir bra. Så, okej. Vad ska vi ha för kläder? Jag tycker nog mest om... Fast de här passar i för sig. Vi tar det. Serveringspersonal, då tycker jag att de här passar bäst. Och de här, alltså killarna är inget problem med, men tjejerna gillar jag inte alls. Så vi går in och ändrar dem lite snabbt. Så där. Sen kan vi uppgradera liksom restaurangen liksom med tiden, men just nu tycker jag att det känns som en bra början. Så vi har fest. Ja, men fest är nog bra. Vi kör så. Ja, och så personal då. Det här blir spännande. Först kock. Är det någon som har en högre kock? Oj, han hade jättebra mixologi. Mixologi. Då tar vi honom. Anders. Och sen till serveringspersonal tar vi... Jag gillar nog Ingrid. Henne tar vi. Och som värd tar en tjej bara för att jag fixade den outfiten, eller? Eller ska vi ta han, kanske? Ja, vi kan ju ändra eftersom, om de är otrevliga eller inte sköter sitt jobb eller så.
Okej, men det är söndag morgon. Ska vi börja jobbet på en gång då? Han kanske kan byta kläder till... Ska vi ha den här kanske? Den är ändå lite festlig. Liksom hans första arbetsdag. Men han kanske inte ska ha hans kläder han hade på bröllopet. Det känns lite konstigt. Okej, ska vi starta det här nu då? Är ni redo? Okej. Öppna. Yay, ska vi se om... Oj, han verkar ju på bra humör. Såg ni hur han gick? Han verkar jätte... peppig. Kom igen. Det är din första arbetsdag. Och han hade hästsvans, okej. Okay. Och så har vi... Här borta har vi Ingrid. Ska vi hälsa på dem lite snabbt då? Kan göra... vänlig fråga om hur dagen varit. Bara för att säga hej liksom. Kul, det kommer redan kunder. Det var spännande. Ska vi inte ta hit familjen så att de kan äta en första måltid första dagen på restaurangen? Eller det är så tidigt. Vi kan vänta lite. Men sen tar vi hit familjen så att de kan äta här. Det vore ju gulligt. Kan de inte gå någonstans eller? Vad säger de? Kan du gå någonstans eller? Jag vet inte, men jag tänker att vi kan ta bort den här och flytta på den för att det känns som att den står lite i vägen. Jag tror inte vi behöver det här bordet just nu. Helt ärligt. Så att om vi flyttar den ett steg ditåt och sätter den här. Bara för nu. För att jag tror inte att vi skulle behöva det bordet. Så. Det borde inte vara några problem för honom att gå någonstans nu. Så han måste skärpa till sig. Första arbetsdagen börjar redan. Skärp dig nu. Vad är det här? Vad gör han? Hörru, det står jättemånga och väntar. Vi kan gå och hälsa välkommen här borta. Men, hallå. Du. Christer, nu får du skärpa dig. Jag var på väg att beställa en annan. Skulle ha gjort det. Vänd. Gå ditåt. Alltså, vad är det fel? Kan de inte gå in på toan, eller? Prova att gå hit då. Jag förstår inte vad han snackar om just nu. Se om han kan använda den. Nej, är det det som är problemet då? Toaletterna. Vad synd, de såg ju så himla coola ut. Ska vi se om jag kan ändra det här då. Jag är strax tillbaka. Jag ska bara kolla upp det här lite snabbt. Så där, nu har jag fixat det där. Jag var tvungen att tyvärr ta bort den här... Ja, toaletten och göra om det lite. Så att jag satte in en dusch också ifall... Ja, någon behöver duscha. Men nu får jag faktiskt gå. Nu får jag skärpa sig. Nu måste han göra sitt jobb här förut. Det där är ingen ursäkt. Så att, kom igen. Alltså, skrik åt honom. Han får skärpa sig nu alltså. Det är oacceptabelt. Så. Gå och hjälp gästerna. Jag ska skärpa mig och sluta strula till det. Jag sov inte så bra i natt. Nej, okej. Men gå nu då. Kom igen. Jag är ändå förvånad att de har 3 stjärnor. Det är konstigt. Kan jag gå och hälsa välkomna. Sen får han komma hit. Han har avsked från honom. Då har han haft sin livskortaste arbetsdag någonsin. Ska vi se. Kan han gå och... hälsa välkommen. Så där. Nu verkar allt vara i sin ordning igen. Så nu får han faktiskt sköta sitt jobb här för att... Ja, och jag får gå på tå så att vi kan göra det lite snabbt. Vi har haft en kund i alla fall. nej, vi har 2 receptioner och vi har typ 0 stjärnor. Så det är trevligt.
Ja, jag hoppas att ni inte hör något i bakgrunden nu för att det är inte så smart av mig att spela in liksom tidig eftermiddag. Vilket jag gör just nu. Jag borde kanske spela in på kvällen istället när det inte låter lika mycket. Men så smart är jag, så att ja, nu verkar allt fungera i alla fall. Eller? Ja, det verkar som det. Tack så mycket. Nu kan vi ta hit familjen. Nej, fel. Jag tryckte på fel knapp. Så ska de få äta på restaurangen. Yay. Så vi kan... Och nu står han och pratar i telefonen. Kom igen här. Ska be om ett bord. Ja, gick det? Sitt tillsammans. Så. Ska vi se om vi kan äta lite nu då. Första dagen på vår nya restaurang. Åh, så mysigt. Ska vi se om vi kan beställa åt bordet. Okej. Taylor och Adam kan ta det här. Och sen kan Emil ta apelsinjuice. Och sen till maten kan vi ställa. Ska vi prova och se om de klarar av de här lite svåra grejerna. Så att om Emil tar köttbullar, Taylor tar spaghetti och Adam ställer pizza. Eftersom alla de här är svårighetsgrad 2 så kan vi se om kocken kan behärska det eller inte. Och sen vill jag såklart ta en bild. Så söta. Okej. Nu verkar jag bara som allt med restaurangen funkar fint och vi är igång. Ska vi sätta på musiken? Vad kan man ha? Romans kanske, det kanske passar just nu. Vad vill Adam? Han vill försöka skaffa barn. Igen. Det ska vi väl göra någon gång, har jag väl tänkt. Så att, absolut. För att lämpa Christer. Det kan vi också göra. Det ser gott ut i alla fall. Ska vi se om han kan sätta sig här och äta. Och här är ju en liten kille. De kanske kan bli kompisar. Ska se om han är kvar när han äter klart så kan han göra en vänlig presentation. Okej, men när de har ätit klart så tror jag att vi åker tillbaka hem med de här två i alla fall. De får åka hem. Och han tänker ta och städa och hjälpa till servitrisen lite. Och vi har haft 8 gäster och 384 har vi tjänat. Det är bra. Okej, och personalen börjar bli trött så att vi kan strax avsluta här känner jag. Okej, vi stänger. Och betyget blev precis höjt, gud vad kul. 11 gäster, vi har nu 2 stjärnor och totalt har vi samlat in 96 kronor och utvecklingspersonal, personlig touch och service, vilket jag förstår. Och måltiderna var prisvärda, vilket var bra. Så att nu är det stängt. Och ja, jag tycker att vi kan städa lite innan vi lämnar för dagen så att allt blir rent till nästa arbetsdag. Okej, men sen tycker jag att vi kan gå tillbaka hem och ja, vi gör det. Okej, och det är jättesent så... Och jag tror att han är ganska trött så att han får gå och lägga sig. Den andra som är uppe är Emil som åker på den här vattengrejen. Oj, vad äckligt det var här då. De har inte städat. Men nu får han gå och lägga sig, det är ganska sent. Och ja, borde vi kanske ta undan den här maten lite snabbt. Men jag tycker vi ses igen på morgonen. Jag tänkte på den här önskan som han har att han vill skaffa barn med Taylor igen. Så att, har jag tänkt på att vi såklart kan göra det. Men
jag har det här pregnancy mod. Alltså att man kan välja om man vill ha tvillingar eller trillingar. Man kan också välja kön och så vidare. Så att jag undrar helt enkelt om det är något ni är intresserade i. Att vi ska leka runt med det lite och kanske ändra lite i graviditeten och så. Så till exempel att om vi vill ha tvillingar så kan vi fixa det. Eller om vi specifikt vill ha en tjej eller pojke kan vi fixa det. Ni fattar. Så att jag tänker helt enkelt be er i kommentarerna. Skriva vad ni tycker. Ska vi ha tvillingar? Skapa lite kaos. Ska vi ha trillingar till och med? Ska vi ha en till pojke? Ska vi ha en till tjej? Ska vi köra på... Man kan trycka på den... Vad heter det? Slumpmässigt. Att man kan så här slumpa fram det helt. Så att det kan bli lite vad som helst. Eller... Ni får jättegärna skriva i kommentarerna vad ni tycker att jag ska göra. För jag tycker absolut att Emil ska få syskon. Men då är det kul kanske. Jag vet inte, vad tycker ni? Ska vi ställa till med riktigt trubbel och försöka på trillingar? Jag har ingen aning. Ni får skriva vad ni tycker i kommentarerna. Men ja, jag känner att vi kan avsluta dagens del här. Jag ber om ursäkt om det inte var jättehändelserik. Jag har inte så mycket mer så att säga. Vi hoppas att ni tyckte om dagens del. Glöm inte att kommentera. Och prenumerera på min kanal om ni inte redan gör det. Så ses vi i min nästa video. Hejdå!